Har du aldrig liksom tvivlat över ditt yrkesval? Du har ju gjort det här många år nu. Nej, det har jag faktiskt aldrig gjort. Nej. Det har faktiskt aldrig hänt. Jag har inte ens funderat på om jag har funderat valt på det. Rätt. Nej. Nej, det har rullat på som man säger liksom. Ja, och nu plötsligt så står jag här. Vad säger du? Vad säger du? Oh, nu finns det inte. Se alla vägar, se vad det kan leda till. Vad tycker du är tjusningen med att få jobba med det du gör då som programledare? För det är ju det du är. Alltså, jag tror att det, om man tittar på det personliga planet så är tjusningen den kick man får av att leda ett program faktiskt. Man kan ha en jävligt dålig dag och sen så kör man sitt program. Det kan vara radio, det kan vara tv. Så efteråt så är ju endorfinerna på topp liksom. Men hade du kunnat stå nöjare med, eller liksom leda lyckohjulet i 20 år? Nej, det tror jag inte. Nej, utan man måste ha mer än så för att orka liksom. Men däremot så är en sak som jag upptäckt nu när jag kör ett eget radioprogram att man behöver inte ha en jättepublik för att tycka att det är roligt. Nej, verkligen inte. Det är en väldig behållning med att göra just live-radio. Live-radio, och sen så när man håller på med tv, det är ju så himla krångligt tv. Det är ju så himla krångligt. Och radio då, där gör jag allting själv. Ja. Blir det bra så har jag ingen att skälla på. Eller blir det inte bra ingen att skälla på. Blir det bra så är det ju helt på min förtjänst. Ja, såklart. Ja, såklart. Du skulle leda ett helt annat program än Efterlyst nu. Men vi måste ändå bara prata lite Efterlyst. För det är ju ändå ett program som du förknippas lite med. Ja, lite grann. Lite grann, ja. Inte så mycket. Vad skulle du säga är det häftigaste ni har varit med att lösa under alla de här åren? Jag får ofta den frågan. Det finns inget enskilt fall, utan det är så många som har varit med. Men jag blir ju jävligt upprörd när folk förnedra andra människor. När brottet går ut på att förnedra någon, då blir jag arg på riktigt. För det är, jag menar, om du går och rånar en bank, då finns det någon slags logik som jag kan förstå. Sen kassörskan, hon blir rädd och får sitt liv förstört kanske. Ja. Men det är ju inte syftet med brottet. Nej, de vill ha pengar. Men ibland så är syftet just att förstöra för människor, att sabba, och då kan det vara brottet i sig vara mycket mindre. Och det där gör mig alltid arg. Så att det är jag tycker om när de löses. Och så i år förstås med tunnelbanemannen. Självklart. Ja. Ja. Var ni mer delaktiga där? Att ja, lösa det kan man ju säga. Det kan man lugnt säga. Har du varit någonstans? Jo, men jag tyckte han var ju ändå ute på ja, tidningar. Det, det var vi som hittade filmen och som visade den först. Och så där. Sen hittade vi honom också. Men har du blivit hotad någon gång? Eftersom du är ju ändå frontfigur för det här. Nej, inte seriöst har jag inte blivit. När jag var i Göteborg en gång så var det en gangster där som skulle spöa mig. För han var sur för att jag inte kände igen honom. Han tyckte att jag borde göra det. Gud, vad roligt. Självbilden. Och då var han varg på riktigt. Så att då var jag tvungen att gå. För annars hade han fått en smäll. Men vad jag förstod så var ju Efterlyst på vippen att läggas ner på ett ganska tidigt stadie. Efterlyst började med Brynolf. Körde efter 4 program tror jag. Sen så gick det inte så bra. Så kom jag in så körde vi 2 program tror jag. Och då skickade TV3 ett fax. På den tiden skickade man fax. Ja. Och som det står, lägg ner skiten och skicka en faktura på nedläggningskostnaderna. Det här faxet kom bort av någon anledning. Så vi hann göra ett program till. Och där någonstans hände det. För där exploderade tittarsiffrorna. Wow. Och på den vägen är det. Du tittar på Vakna